Eikä mä näillä tämän kesän tärkeä. No joo, varmasti. Kiitos ja kiitos. Hei hei. Very nice, very nice. No niin, minun no niin, nyt sitten. Täällä. Jag heter Grete Hoja. Och det här är min trädgård och här är min man. Krista Hoja. Det är väl bara musik och annat som spelar sina frågor. Ja, sen det där. Här har vi en dubbelhängd betunia. Mm-hmm. En väldigt hållbar sort. Hållbar sort. Och den här blomman, den blommar ju från tidiga våren till sent på hösten. Mm. Och det där, den går bra i sol och i halvskugga. Och den fodrar faktiskt gödsel varje vecka, eller varje gång man vattnar. Och det där, man ska ju vattna den rätt så mycket och bero på väder och vind var man har den, men helst varje dag när det blir varmt. Sen som gödselmedel så jag använder just den här för sommarblommor så använder jag den där och det passar ut i alla de här blomsterna här. Sen om vi ser på en sån här lobelia. Sen kommer den, ja. Den här är ju, det här är ju en sån där som finns i halvskugga. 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 Och den, den blommar och den blommar, den behöver inte plockas. Nä. Den putsar sig själv. Och sen så kommer vi till den här. Det här heter för Asarina. Det är lejongapsranka. Och den är väldigt tacksam. Den går ju i skugga och i sån där halvsol. Och det kommer ju nya hela tiden. Ja. Och den blommar här ända till hösten. Och den är väldigt lättskött. Sen har vi de här begoniorna. De passar ju på begravningsplaner. De passar i krukor, i bänkar. Den fodrar lite mer vatten och gödsel. Men den går också bra i skugga. Och den blommar tills frosten kommer. Så den är så lite tacksam. Ja. Och så har vi här. Här kommer sen våra hempelagoner. De här är fantastiskt lättskötta och tacksamma. De tål ju lite torka och de går ju som sagt bra i riktigt het sol. Ja. Och den behöver man inte vattna så väldigt mycket, att den tål lite torka. Mm. Ja, så. Ja. Så är det. Och det där, så har vi då här också någonting som heter. Här har vi också en kanna. Den här är en sån här riktigt tacksam växt som går i olika stora planteringar. Ute i stora krukor. Och det blommar ju med såna här långa kälkar. Ja. Och den där, den tål ju regn och den tål blåst. Mm. Och den är faktiskt en riktigt sån där hållbar växt ända till hösten. Ja. Och det finns ju gula och röda och olika färger. Nu ska vi se på betunior. Där har vi sen de här enkla betuniorna. Årets nyhet av den där. Och den där, den växer ju och blir som, det, som en boll. Och den, bara den får gödselvatten så, det där, så blommar den och blommar. Det kommer nya knoppar. Mm. Och det där, den är inte alls något jobbig och den går ju rätt bra i stark sol. Ja. Så.